aldrig. Välkommen tillbaka till kulisserna. Okej, nu är det dags att hämta barnen. Häng på. Hej hej. Vi ska spela in innan provet. Ja, just det, vi ska spela in innan provet. Vi har spelat in provet. Jag gjorde det faktiskt på riktigt. Ja, vi ska spela in på riktigt. Nej, jag gjorde det på riktigt. Jag vet, jag gjorde också det. Goriga. Det är bra. Kommer. Men va? Har du inte hört? Nej men, vad ska jag göra då? Men kolla om du inte har klippit igen. Och säg inte av alltså. Där, bra! Jesus. Hej. Jag ska göra igen. Och action. Och alltså, det är verkligen inte en enda lus kvar. Alltså, jag lovar, kolla själv. Det är helt... Okej, jag tror det. Men där står Melva lite kli. Underbart. Ska vi bryta? Ja.